Vi svenskar är sämst i Europa på att prioritera våra fritidsintressen enligt en global undersökning. Alltså vi är kassa på att se till att få göra det där vi verkligen älskar. Varför det? Och hur hittar man balansen mellan arbete och passion? Kan de vara samma sak? I den här serien träffar jag människor som har stuvat om i sina prioriteringar för att kunna leva livet fullt ut. Jag heter Kristoffer Triumf. Det här är Live Fully Now. Kanske lite oartig fråga, men vem är du? Jag heter Louise Östberg och jag jobbar som äventyrsguide och jag forskar om kreativitet. Berätta om den stora förändringen. Men jag levde ju ett väldigt typiskt småbarnsmammeliv i förorten. Vi bodde på Lidingö och det var inte så mycket äventyr i mitt liv. Det var väldigt mycket planera matinköp, åka handla, åka storhandla och tjata om läxor och leta bort tappade glasögon och skjutsa till träningar. Jag försöker verkligen inte curla barnen för mycket, men de krävde en hel del skjutsning till kompisar och träningar. Det enda äventyrliga berg jag besteg, det var ju den evigt växande tvättberget. Och jag tror att där någonstans insåg jag att det här vill inte jag fastna i. Jag ville ha något mer, något annat. Jag vet att det var en skridskotur som förändrade ditt liv. Kan du inte berätta om den? Jag drog iväg det här var i slutet av januari. Så jag tog med mig min bästa kompis ut och åkte långfärdsskridskor på kvällen på en plogad bana. Så det var inte något jättestort äventyr. Men det var mörkt, det hade regnat tidigare på dagen. Så det låg som vattenånga nästan i luften. Och det låg lite vatten på isen. Så när vi åkte där så kände vi oss som Jesus som gick på vattnet. Sen slutade vi skridskoturen med att ta en bild på oss, en sån här selfie med skridskoutrustning, och vi var alldeles tillfrusna i ansiktet. Och pannlampor på så här. Och jag la upp den på Insta och taggade med vardagsäventyr. Men det var ju då också jag kom på att det är det jag är bra på. Att göra vardagsäventyr. Och det var då som den här egentligen, som du var inne på, livsförändringen kom. Jag valde att starta ett projekt där jag ville utforska om summan av många små äventyr kunde vara lika stort som ett stort. Genom att göra ett äventyr om dagen i ett år. Till exempel paddlade jag kajak, jag körde cykel med draghund, jag lagade mycket mat ute i skogen med barnen. Och några toppturer som jag gjorde i Alperna var också väldigt så dramatiska. Under året så träffade jag, alla de här äventyren jag gjorde att jag kom i kontakt med en massa människor som hade gjort andra livsval, kanske än de människorna som jag umgicks med i vanliga fall. Och insåg att det där är inte omöjligt. Och den här drömmen vi hade, den växte sig starkare då. Men vi ville prova och se om det gick att leva en annan typ av liv än vårt förortsliv utanför Stockholm. Sådär. Med heltidsjobb och rätt mycket stress och hinna till olika saker. Vi hade länge funderat på och känt varje gång vi var i fjällen eller varje gång vi var i en där vi åkte skidor. Varje gång så sa vi borde stanna kvar. Varför ska vi åka hem? Prova att flytta. Det värsta som kan hända är att det inte funkar. Då får vi hitta på någonting annat. Vi köpte ett hus i Funäsdalen. För det var hit till Funäsdalen som vi kände att det är här vi trodde att vi hade ju ingen aning, men det var här vi trodde att vi skulle trivas bäst. Det låter ju skithärligt, var det det? Jag har inte ångrat en enda dag faktiskt. Det är jättemånga som frågar, men känns det inte någon gång som att du ångrar det? Och det känns helt rätt från första. Så från att vi satte nyckeln i dörren har det känts så himla rätt. Har du något tips om man känner att man inte lever fullt ut, så att säga? Att stanna upp och fundera på vad som är viktigt, tror jag. Och hitta det svaret inom sig mer än i yttre faktorer. Att man lever sitt liv, inte någon annans liv.